Per Oscarsson dog i en brand. Per Oscarsson är död. Han var en av Sveriges mest kända skådespelare. Det var över 60 år sedan. Han var med i sin första film. Sedan dess har han varit med i massor av filmer och tv-serier. Bröderna Lejonhjärta, Ronja Rövardotter, Män som hatar kvinnor och Göta kanal är några av filmerna. Hans senaste film var Änglagård, tredje sommaren, som hade premiär bara en vecka innan han dog. I tv har han bland annat spelat polischef i Strömstad och i flera julkalendrar. Per Oscarsson spelade huvudrollen i filmen Svält år 1966 och fick det franska priset Guldpalmen. I 2 veckor levde han på buljong för att spela rollen som en svältande man. Han ställde också till bråk. På 60-talet blev det skandal när han klädde av sig nästan naken i tv och pratade om sex. Per Oscarsson och hans fru Kia Östling dog när deras hus brann ner.